Det glöder här borta. Ja, du, jag tänkte så här, för alla de som inte vet vem du är, kan du berätta, alltså som har koll, för att jag tror många har sett dig men kanske inte kommer ihåg varifrån. Nej, jag är ju meteorolog här på SVT, så det är jag som berättar vilket väder det ska bli, kan man säga. Du står så här. Precis, och pekar på min skärm som är grön, så jag har ingen karta där egentligen. Nej, men det ska vi prata om senare, för att precis, du pekar ju på den där kartan och alla molnen och snö och sol och allt vad det är. Men hur kommer det sig att du blev så himla bra på väder? Jag har alltid varit väldigt förtjust i väder, ändå sedan jag var ett litet barn. Men, på vilket sätt då? Jag har alltid fängslats av molnen, alltid tyckt om åska till exempel. Du tycker om åska? Det är jättetrevligt. Vad tycker du om? Det är så himla mysigt. Det är det enda molnet som låter någonting. Ah. Och det är jättehärligt att följa på natten, tycker jag. Och sen så har jag alltid varit duktig på matte och fysik, för att mina föräldrar är lärare. Och för att bli meteorolog så bör man vara duktig i just de två ämnena. Mm. Matte och fysik? Ja. Ja. Det är inte alla som tycker om matte och fysik, men jag tycker det är jättetrevligt. Ja. Men hur kom du in på att du ville då jobba med att berätta om vädret? Nej, men det är för att jag alltid varit intresserad av väder och så. Och tidigare så har jag jobbat på SMH. Men när jag testade att presentera väder här på SVT så tyckte jag det var så fantastiskt roligt. Det är jättekul att peka på en karta. Det är roligare än vad man tror. Ja, det ska jag få testa strax. Vi har också, du har med dig en kompis här i studion. Ja, just det. Springer runt här lite överallt. Ja. Är han med dig när du pekar på vädret också? Nej, jag får inte lov att ta med honom, tror jag. Det kan vara någon sån allergiregel eller något sånt, tror jag. Den struntar vi lite i här. Nej, jag skojar. Det är ingen som är allergisk här faktiskt. Ja, vad bra. Ja, okej. Jag vill jättegärna att ni där hemma skickar in bilder på hur vädret är hos er så att Nils får analysera de bilderna. Och då tänker jag så här, ta en bild, inte på er själva utan på vädret, kanske på träd eller på någon buske eller snö, jag vet inte. Och så skriver du var du bor någonstans, i vilken stad alltså, och vad du heter, kanske hur gammal du är också. Så ska vi titta på, för att det är ju så att Sverige är väldigt avlångt. Ja. Så vädret kan ju se väldigt olika ut. Precis, det är nästan fortfarande lite vinter, eller mycket vinter kvar i Norrland, men samtidigt är det nästan lite sommarlikt i Sydsverige. Ja, har du varit i Sydsverige på sistone? Jag var i Malmö och i Anderslöv i helgen. Det var väldigt skönt, kan jag säga. Och det låter väldigt härligt. Jag längtar ju väldigt mycket. Även om jag älskar snön så tycker jag att det ska bli väldigt, väldigt skönt med sommar och vår. Vi ska ha en liten frukt-challenge här, kan man säga. Vi ska se vilken frukt. Vi ska få in ett fat med frukt här. Och då ska vi se ett litet test. För jag vet inte hur det är med katter och frukt. Men vi tänkte testa vad Gösta gillar. Och då säger jag till er tittare där hemma. Passa på ni också, skriv in i chatten vad ni tror att Gösta kommer att gå till. Så innan ni ställer ner det, så kanske så att han inte går direkt till dem. Så är det alltså äpple, vi har mango och vi har apelsin. Och så har vi melonas. Och nu ska jag ställa ner dem här på golvet. Och så ska vi se vilka siffror det var. Ja, vi behöver inte säga några siffror. Ni säger vilken ni tror. Det är mango, melon, äpple eller apelsin. Nu ställer jag ner dem här. Och eftersom du redan vet så är det fusk. Okej. Okay. För jag antar att du just vet vilken han gillar mest. Jag har en teori. Men vi kan testa. Ja, vi testar. Jag tror att det är Gösta. Melon. Hej Gösta. Är du hungrig? Äpple, lite inte gott. Nej, apelsin, okay. Inte gott. Inte. Melon. Ja, och det är mycket som händer i studion. Nästan så att det är lite nervöst att äta för Gösta, tror jag. Okej, det var inte... Vad bra, han smälter in i mattan. Ja, jag vet. Vi har tänkt på det. Vi tänkte att hur gör vi så att det ser ut som att han har jättemånga kompisar? Jo, vi har en matta. Är du intresserad av lite äpple? Ja, lille Pitt. Nej, han vill till dig bara. Oj. Jag känner dig fri, för guds skull. Jag ska ställa hit dem. Kan vi se. Kolla här, Gösta. Han brukar aldrig vara så här kälen i vanliga fall, faktiskt. Vad trevligt att han är det nu. Ja, tittarna tror att det är melon eller mango. Så då skriver jag melon. Då sätter jag melon eller mango här. Det tror jag lite grann också, faktiskt. Ska vi se om han gillar melonen. Gör det? Han tycker om, ja, mango var detta. Han tycker om kidneybön också, faktiskt. Va? Han äter sånt som katter kanske inte normalt sett gör. Kidneybönor och även såna som man gör falafel av. Vad heter det? Kikärtor. Ja. Precis. Det tycker han är väldigt trevligt. Ja, men det är bra. Man ska ha ett öppen smaksinne. Mm.
Ja, det verkar inte som att Gösta tycker om något. Vi får se här nu om vi kan locka. Vi ska höra med kontrollrummet vad ni tittare där hemma tror. Om det fortfarande är melon och mango. Vi kan testa lite här. Mango leder stort. Man kan lura honom lite grann så här. Gösta? Mm. Den var god. Okej, vi får se. Vi får se hur det går där med vad Gösta tycker bäst om. Men nu så ska vi först ta och titta på... Sådär. Den här veckan har hela Barnkanalen faktiskt haft ett viktigt tema som heter Bara vara dig själv. Och hela veckan så har ni kunnat skicka in och ska skicka in bilder, ni som vill, på er själva utan filter. Och de här visas på barnkanalen.se. Ni går också in på barnkanalen.se om ni vill skicka en bild på er själva utan filter. Och det här med att vara sig själv, hur var det med dig, Nils? Vågade du vara dig själv när du gick i skolan, högstadiet och sådär, mellanstadiet? Inte hela tiden, tror jag. Jag tror det kan vara ganska svårt att vara sig själv. Och speciellt om man är ung också, då är det extra svårt. Och det är kanske också en tröst för alla som tycker det är svårt att det blir enklare när man blir äldre. Absolut. Men hur tänker du att man ska tänka om man tänker att det kommer ta så himla lång tid innan jag blir äldre? Ja, styrka, liksom, det är svårt. Och man förändras ju väldigt mycket också som person när man är ung. Så det kanske man också ska ha i åtanke. Men nej, det är bara att kämpa på och försöka acceptera och kanske till och med älska sig själv. Mm. Tänkte du, när du var liten, tänkte du mycket på vad andra tyckte och tänkte om dig? Ja, det gjorde jag. Men det gör jag inte alls lika mycket nu med. Nej, det är svårt det där. Men... Vad tänker du om att låta andra bestämma om hur man ska vara? För så kan det ju vara när man är yngre och när man är äldre också förstås. Ja, precis. Det bästa är ju om man själv får bestämma helt och hållet såklart. Absolut. Ja, det är svårt det där. Vi har ju frågat er tittare lite grann om ni har känt att ni inte vågar vara er själva. Och vi gjorde en liten film faktiskt av de svaren som vi fick av er. Och i den här filmen så är det såklart skådespelare. Det är alltså inte de som har skickat in till oss. Och här kommer den. Det här har hänt mig flera gånger. Och en av de gångerna var i somras då jag hängde med min kompis- som är ja, men, hyfsat rik. Och så hon har nästan, alltså hon säger att hon har ett förråd med kläder, men liksom, så jag hade på mig samma tröja som jag haft på mig liksom de senaste dagarna, och då frågar hon mig liksom, varför har du på dig samma tröja? Då har jag haft på dig den här tröjan flera dagar, har du inga andra kläder liksom? Och jag bara, nej, alltså jag gillar den här tröjan. Hon bara, men den är ju inte ens fin. Och då känner jag att jag inte kan säga men jag gillar den här tröjan, för då känner jag mig pressad som att jag måste klä mig i olika kläder varje dag. Så då började det så här, bara, åh nej, de här byxorna hade jag ju på mig förr igår. Så jag fick ju byta om och jag kände att jag inte kunde vara mig själv, och jag gillar verkligen inte den känslan, för jag gillar att vara mig själv och jag är en väldigt utriktad person. Så... det kändes verkligen inte bra när jag inte kunde vara mig själv och klä mig som jag ville. Ja, det där tror jag väldigt många känner igen sig i. Känner du igen dig i det där? Ja, speciellt när jag var ung så tänkte jag mycket på vad jag hade på mig. Jag hade en liten period där jag gick i lite så baggy jeans och lite hiphopkläder. Ja. Det var inte jättelänge, det var inte riktigt jag. Jag gick vidare och sen så hade jag ganska så fina märkeskläder och sånt. Mm. Väldigt dyra grejer. Men nu så har jag lite grann landat i att jag vill ha väldigt sköna kläder på mig. Men så båda de här klädestilarna, baggy hiphop och märkeskläder, var egentligen för att imponera på andra? Ja, och passa in, tror jag. Ja. Och nu har jag mer landat i att jag vill ha väldigt gosiga tröjor på mig. Som känns lite som en pyjamas nästan. Mm, jag håller med dig. Och jag har verkligen samma byxor varje dag. Och tvättar dem lite då. För att jag tycker det är viktigt att man ska vara skönt klädd. Nu så ska vi gå in i greenscreen-rummet. För nu ska du få visa mig hur man gör när man visar väder. Ja, vad kul. Ja. Okej. Så här ser det alltså ut där du jobbar.
Ja, precis. Ja. Så här kan det se ut. Och som du säger så har vi ingen karta bakom oss. Nej, så det är lite ser det ut så här knallgrönt? Mm. Hur vet du då var du ska peka någonstans? Ja, men vi har ju en monitor som vi kan kika på ofta. Ja. Och vi har faktiskt en till vänster, sen så har vi en till höger och så har vi en rakt fram också. Så det här blir så lite när du svårare. Tittar i kameran så tittar du snett bredvid där du också ser en karta. Precis. Och då ser du vad din hand är. Ja, och det svåraste är att titta på Norrland. För då får man vända huvudet ganska långt upp. Då och så får man snegla ner på skärmen. Så att det ser ut som att vi tittar på Norrland. Men det gör vi inte. Okej, men när du pekar så här, har du alltid haft rätt? Eller har du pekat fel någon gång? Nej, jag pekar nästan alltid rätt. Men sen så kanske jag har sagt fel. Jag har sagt här i Sydsverige så har jag pekat på Jylland i Danmark till exempel. Och det stämmer absolut inte. Då ska vi se om vi kan få en karta av kontrollrummet här. Så vi får se, där är en karta. Oj, okay. Det är nästan lite svårt att känna igen den här kartan. Den är helt spegelvänd ju. Ja. Oj, vad lurigt det var. Okej, okay, så om du ska prata om vädret här nu, hur skulle det se ut? Ni vet att det var grönt här alldeles nyss. Så att det är det fortfarande för oss, knallgrönt. Men utåt, så här som det är i den lilla bilden. Ja. Men, och här har vi Danmark och detta måste vara Norge. Men, ja, precis. Okej, och hur är vädret? Ja, det är morgondagens väder. Ja. Vi får in ett lågtryck över Sydsverige. Det betyder? Det betyder lite regn, det betyder lite snö som faller bland annat här i Stockholm. Men Svealand, men det kommer att töra bort så fort det träffar marken. Okay. Och sen i Norrland så är det fortfarande lite småblåsigt. Vi har lite snöbyar i fjälltrakterna, men de kommer framförallt att fastna i fjällen. Men du, jag hör att när du pratar så låter du lite spännande. Du låter inte så här, och sen är det där så här, du vet, då kommer det lite snö. Jobbar du lite grann på det? Jo, men det gör man. Men jag är också väldigt förtjust i vädret. Så det blir kommer så där himla glad. Naturligt ändå. Okej, berätta då, hur ser vädret ut imorgon i Göteborg? Göteborg. Under natten så tätnar molnigheten västerifrån. Eller det kommer att vara mulet väder hela tiden. Det har varit disigt och dimmigt faktiskt i Göteborg. Men molnen stannar kvar och imorgon så blir det lite lättare regn till och från. Kanske att man behöver ett paraply imorgon. Ah, fantastiskt. Har du sagt fel många gånger? Jag har sagt fel just för Göteborg. Det är min värsta felprognos kan jag säga. Då får vi be Göteborg om ursäkt i förväg. Men vet du Nils, Göteborg. Har faktiskt samlat ihop lite saker du har gjort. Och det kommer här. Och det gör att vi får ungefär samma väder som man har i Spanien och Portugal, men dock inte riktigt lika varmt. Samtidigt så blir det väldigt blåsigt i Sydsverige, framförallt då på Jylland som inte tillhör Sydsverige såklart, men det kommer att bli blåsigt här och en 5 minusgrader i norr. Så är det ett regnområde som kommer att passera upp över landet och det kan förekomma åska och då kan det också komma lite rikligare regnmängder. Minusgrader i Norrland och ja, jag fortsätter. Det är plusgrader. Fram på dagen sen så blir det väldigt vackert. Ska ni ta över kanske? Ska jag fortsätta så här? Kör du sista? Ja, jag kan springa bort här. Kom här. Ja, det kommer vara ganska mycket moln i Götaland, Svealand. Snyggt jobbat Nils. Nästan lika bra som med karta, eller till och med kanske. Kanske lite bättre. Vem vet? Åh, det där var fantastiskt bra räddat. Tack. Du fick alltså, kameran drog ifrån dig. Ja, den bara försvann. Och så tittade jag på kameramannen till höger. Ja. Och han såg ut så här. Så det var det enda som fanns kvar att göra var att springa efter. Bra jobbat. Tack. Vi ska prata mer med dig och du ska chatta med våra tittare. Så jag tänker att du kan få gå in i rummet där Gösta är och chatta med tittarna. Det gör jag. Så för alla er som är kvar här hos mig så är det dags för Tissel Tassel. Tissel Tassel. Tissel Tassel. Älskar du det här rummet? Nej, men alltså jag älskar det här rummet. Det ser så glamourigt ut i tv. Ja. Det ser inte så glamourigt ut på oss. Vi har tassels bakom oss. Låt det svingla, det rock'n'roll. Hur gammal är du? Va? Okej, okay, inte så gammal. Jag har hört folk som är gamla som sjunger den. Ja, det är så det. Ja, det har jag också. Det händer mig precis just nu. Okej, okay, har du något då? Det har jag. Lyssna på detta, det här är faktiskt väldigt spännande. En kvinna ifrån North California höll
nog på och kanske till och med slå övigt när hon gick in i en second hand butik, hittade alltså ett spel som kostade 70 kronor. Och du vet, den här kvinnan hade koll på sina spel, för det visade sig att spelet var värt upp till 132 000 kronor. Alltså, det hände aldrig mig. Nej, men inte mig heller. Jag tycker att jag går på mycket loppisar. Jag tycker också det. Ja. Nej, jag hittar aldrig de där guldklimparna. Vi är inte så insatta i det. Vi måste sätta oss in. Ja, vi måste bli mer kunniga. Alltså, vet du hur stor vinst hon gjorde när hon då sålde det här spelet? Det är ett matteläst-tal här, känner jag. Jag har faktiskt räknat på det. Jag var tvungen att googla lite. Jo, men så här. 999%. Alltså, du vet, det är inte 100%. Det är 999. Det är så många procent! Åh, jag önskar att jag bara var glad, men jag också lite avis. Jag tror att om du och jag börjar gå på loppisar ihop, Då kommer hända. Ja, då. Känner på mig. Okej, nu tänkte jag att vi skulle snacka lite Let's Dance. Ja. Det här programmet som, det brukar ju ändå florera ganska mycket rykten. Det brukar tisslas och tasslas mycket. Nu har jag faktiskt något. Alltså, kärlek i det här programmet. Ändå, ja, men det är ju väldigt populärt. Är det någon som är på S och S? Ja, det kan vara. Är det S och S? SOS, jag pratar ju om. Hur kunde du veta det? Alltså du, man hör lite. Man gör ju det. Det är såklart Samir Badran och Sigrid Bernsson jag pratar om. De har setts ute på en klubb och faktiskt pussats. De har kyssts. Inte pussats, de har kyssts, du vet. Alltså, hur vet du det här? Nej, men jag har faktiskt sett bilder till dem här. Var har du sett det? Ja, det har jag sett på mina sidor. Du har lite folk runt om i stan. Det har jag minsann. Okej. Det finns tasslar överallt. Ja, nej, men det är väldigt spännande. Jag tycker att de är väldigt gulliga tillsammans. Mm. De verkar ändå ha någon slags kemi. Jag tycker när man kollar på dem och ser dem kolla på varann. Alltså, de ser ändå lite kära ut. Men då måste jag fråga dig ändå nu här. Okej. Tror du att de vinner? Du är bra på sånt här. Jag är bra på sånt här. Nej, nej. Vet du, jag tror att det kommer vara Stina Wolter som tar hem det. Jag tror det. Ja, men hon är fantastiskt grym. Det brukar ju vara så i Let's Dance att det är de härliga människorna. De kommer till en viss gräns. Men sen är det liksom själva dansen som tar över. Mm. Ah, det är så spännande. Oh, härligt. Ah. Det här var bästa skvallerdagen på länge. Eller hur? Ah. Tack så hemskt mycket, Fredolito. Kram på dig. Ja. Okej. Vi har inte fått någon klarhet än i vad Gösta gillar för något. För han har inte rört någonting här än. Nej, det tror jag inte. Nej? Han tassar mest bara runt. Det är han så mycket att titta på här studion. Ja, jag förstår. Och det kommer bli ännu mer att titta på nu. För nu ska du och jag göra en challenge. Vad ska vi göra? Det vi ska göra är... Det här är... min redaktör Linus som har lite speciell humor. Okay. Och han vill att vi ska mata varandra med sushi. Med sushi? Ja, men vi ska göra så här. Så, herregud. Kan du äta med pinnar? Nej, och detta känns inte lättare. Okej, då ska man se vem som gör detta bäst då. Jag tycker ju mest synd om dig direkt. Ja, men jag tycker också mest synd om mig för att det här... Okej, för att det går liksom inte riktigt att slå ihop dem. Så jag kan inte briljera, men vi kör tuta och kör då. Ja, vad trevligt. Vill du börja och testa? Ja, kan jag väl. Kan vi inte få någon musik till det här? Så att vi får liksom lite tävlingsmoment. Okej, förlåt i förväg, Nils. Ja, men det är helt okej. Okej. Du kan välja. Mm. Det spelar ingen roll. Men... Ser gott ut alltihopa. Ja, men det glädjer mig att du... En liten sån. Vad trevligt. Ska jag göra det enkelt för dig? Okej. Åh, vad bra hon var på det här. Tack så mycket, du. Gick det bra? Vill du ha en sån här? Ja, why not? Den ser ju lite lurig ut. Ja, du kör två händer, men Doreen kör. Här kommer den. Skapa en sån. Av gammal erfarenhet kollar jag alltid i, för att jag har fått äta lite sniglar, inlagda sniglar. Oj. På burk. Ska vi köra en till, eller vad säger kontrollrummet? Jag är fortfarande hungrig. Gärna en annan. Ja, jag fattar. Alltså, okej.
Det var ju gott med den där ingefäran, men det är kanske lite överkurs med de här pinnarna. Vänta. Nej, fan. Förlåt. Där. Vi får länge in ett sånt litet bipljud. Åh, vad trevligt. Tack. Du gick det bra? Mm. Ja, jättebra. Vill du ha med? Ja, varför inte? Mm. Jag trodde aldrig du skulle fråga. Inte den, det är det äckligaste jag vet. Okej, okay, förlåt. Mm. Det är nog inte ingefär. Nej. Det är som är så. Jag vet, man får inte säga det. Det väcker ilskna känslor hos folk. Tada! Åh, oh, bra! Det är nästan slått ut en pinna här. Mm. Mm. Jag tycker vi är så duktiga. Mm. Jag börjar tänka, ska man inte alltid äta bara med paraply? Vill Gösta ha? Jag är lite tveksam fortsatt. Jag fattar. Mm. Han gillar ju fisk, men jag tror inte han är så hungrig. Gösta! Han fick ju mat tidigare dag också. Ja, det är därför han inte, våran challenge med det här går lite si och så. Men sådär. Jag tänker att vi borde få en applåd. Går inte det att lösa? Du ska bara köra det. Nej, men. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ja, då så då. Du gjorde väl det här ganska bra. Du ska få fortsätta. Jag kan chatta vidare. Du ska vidare få fortsätta chatta. Mm. Och vi har lite mer mat här. Och ja, nu är det dags för Nina Patalo.